Alvaro, 6-0 blev det mot IK Tord här. Hur är dina reaktioner så här direkt efter matchen? Målsättningen var att vinna matchen och gå vidare till gruppspel och det gör spelarna idag. En korrekt insats från alla och samtidigt så det var en match där vi visste att vi kunde göra den enkel om vi hade tagit det, om vi tog den från början, och det gjorde vi. Så att en bra prestation som ett steg mot matchen mot Värnamo på måndag. Så när vi är nöjda och 6 mål och anfallare som gör mål så är man alltid extra glad. Just målskyttet har ju varit ett problem tidigare under året. Vad tror du det gör för självförtroendet att få göra hela 6 mål idag? Ja, nej, men verkligen, det är viktigt för anfallare framförallt att göra mål. Laget behöver det. Det är självförtroende vi pratar om. Men det finns kvalitet och sen nu får vi jobba. Vi jobbar varje dag i princip med anfallare för att göra fler mål. Vi vet att det är inte så enkel uppgift alltid, men det finns hopp och jag tror att vi kommer se mer och mer att vara anfallare och göra fler mål. Och idag var det en bra början. 3-0 i pausen och ni gjorde 3 byten. Var det Värnamo-matchen ni hade i åtanke eller var det planerat sen innan? Det var planerat innan, samtidigt så det är vissa spelare som vi behöver ta mer hand om och det var en möjlighet för oss att plocka av dem och spela andra som också behöver speltid, så det var en win-win. Avslutningsvis, hur viktigt är det att spela gruppspel i Svenska Cupen under försäsongen? Nej, men vi pratade om det att HF ska inte vara, jag tänker inte mycket på försäsongen, men vi tänker inte på mycket försäsong. Det vi tänker att HF ska vara med i Svenska Cupen, det är så vi tänker. HF ska vara med de bästa tävlings i Sverige och Svenska Cupen är en av dem. Så vi vill vara in där och vi lyckades.